No, nu har vi då hamnat in i maj en liten, bit och månadens utställare idag då, eller den här månaden, Kristina och Siv Ågren, den ena, den andra Ågren Edfeldt, systrar också. Och det är då Kristina som är stora systern. Och Siv som jag har med mig här ikväll är lilla systern. Och då får jag väl kanske lite fråga från Siv så här, att det är en hel del saker som är på gång här. Jag har sett i din katalog, eller rättare sagt er katalog. Och där är ni väl nog båda något av mångsysslare. Jag ser här att din stora syster då är utbildad skådespelare, men hon jobbar ju också med andra saker, de här stickningarna som är här. Målar hon månne också? Hon målar inte, men hon skriver ju framförallt. Hon är på, hon har skrivit två böcker, en prosa och en diktsamling. Och sen så förstår jag att hon börjar få mera jobb med radio och tv och sånt som hon tycker om. Så jobbar hon med sån här amatörteaterrevyer vi ser här ute i bygden. Och själv skriver du också, sjunger, spelar, ja. Målar, stickar. Och de här stickningarna är ju faktiskt någonting som, när jag kom in till den här utställningen och tittade på den, det fascinerar mig ganska mycket, för att det är inte något som det, ska vi säga, jag tror faktiskt jag kan säga att vem som helst stickar inte så här, men den som vill, kanske de flesta kan, som kan sticka i alla fall. Jo, det är ju inte frågan om det där att, att det alltid är tekniskt svårt med en tröja, utan det kan vara också att man vill få fram garnets struktur, som man ibland tycker att det är väldigt roligt, och så färger. Att man kan blanda kontrastfärger och det blir vackert tillsammans. Och de flesta, så här när jag nu gick en runda, de sprakar av färger på ett sätt. Nå, inte de flesta förstås, en del är väldigt sådär, ska vi säga, lågmält harmoniska också. Mm. Är det här någonting som du tycker då att du vill spegla årstiderna eller damernas färger eller någonting sånt? Eller? Jo, det har varit mycket tal om det här färganalys och sånt. Nu har jag, tycker jag åtminstone, och likadant har min syster upptäckt att alla människor har vi ju som svart och vitt inom oss själva. Liksom att vi består ju av både det onda och det goda, så att säga. Ljust och mörkt. Ljust och mörkt. Och i färgerna så, som vi har på kläderna, så borde återspegla det där. Just att man det där på något sätt, personligheten och så här, får komma lite bättre fram. Och just det här med färger, det är ju det som kanske också en del av svårigheterna i stickningen kommer fram. För att då hamnar du ju direkt, ska vi kalla det, komponera fram. Mm. Och det går nog inte bara att... Men det är just det som är charmen med det. Att man inte har någonting att gå efter, utan att man får se det sen plötsligt färdigt. För det blir ju som fyradimensionellt ibland, eftersom ärmarna är olika och bakdelen är olika och framdelen är olika. Ja, visst, ja. Och det där är ganska intressant, därför att en tröja kan se helt annorlunda när man ser den så här, men när man ser det på en människa så märker man plötsligt att oj, den där tröjan är ju precis henne eller han. Att, och det är helt klart, alltså när man tänker så här nu och ser en tröja som hänger på en vägg, då ser man ju visserligen framsidan av både själva kroppsdelen och framsidan av ärmarna, men dock ingenting av baksidan. Ingenting av det. Egentligen lite... borde ni då ha haft dem i två versioner. Jo, det är sant. Eller så borde vi ha dockor ja. Framförallt. Men att nu har vi inte hunnit riktigt skaffa ännu. Vi har på gång så att vi ska försöka få dockor nästa gång. Det låter inte så. Men att det här är nytt för oss. Och vi hoppas att det ger intresse till andra också att hålla på med sitt hantverk. För jag tror att det är många, åtminstone som jag träffar kvinnfolk nu,
så de till exempel virkar eller syr eller något, men de måste sluta med det för de har fullt i skåpet. Ja, men det är väl de flesta som håller på med någonting. Ja, att då blir det för fullt. Ja. För att när jag tittar på de här katalogerna vidare också, så här syns det att du har ytterligare målare en hel del som jag redan pratade om. Ja. Och det är olja, och det är akvarell, och det är akrylteknik. Och också textila, ska vi se bilder. Ja. I också inramad version, inte bara att ha på sig. Nej. Utan det är det här. Så att jag måste säga att det är någonting som jag beundrar en person, att det finns så stort, ska vi kalla det, spänner på så stort område. Ja. Många blir ganska fast i en och samma cirkel. Det tycker jag inte. Att men det kan det ju inte bli för dig, nej. Nej, eller som det är det att då slipper jag inte, kommer inte att utveckla sig no, om inte jag får prova olika saker. Och få försöka finna, ska vi säga, en känsla att det kan hända att jag absolut inte går till få den där bilden som jag har inom mig på i ord eller på i akvarell eller i en stickning. Då kan man få det genom att man syr den, så att man får upp den där känslan. Och just på det sättet att när en teknik stannar upp, ja, så då står den andra klar, ja, att, ja, köra igång. Det, jag kan förstå exakt det på det sättet. Ja, det är exakt. Och det måste ju vara en väldigt, väldigt fin möjlighet att på så sätt få hålla i. Ja, jag skulle säga att det första och det främsta är viljan och att våga. Att man ska kunna göra det. Och nu kan ju säga så här, det går ju inte riktigt, riktigt lätt att vi går en runda på er utställning. Mm. Men vi har gjort det på det sättet här nu då, att vi kan visa på varsitt av era arbeten, så att folk får någon form av smakprov på det som ni. För att det är ju ett hopp. Det kan och jag det är en säga vilja från vår sida att vi vill ju gärna att ni kommer att titta på det som ni har gjort. Ja, det kan jag säga, att ni ska alltid se på vad det heter. Det ger alltid en tankeställare att vi har inte alltid gjort bilderna bara för att det ska vara vackra färg, utan det kan vara någonting, betyder någonting också. Och det ser man ju, tycker jag, också på att det helt enkelt, varje tröja är ju också en bild. Ja. Och när man tittar i katalog så det har en titel. Och förhoppningsvis då ska vi stämma överens med den som sen någon gång i världen kanske får äga den och sätta den på sig och ha den som sin. Ja, det är nog ganska viktig del av saken. Och får jag fråga också en sån här sak, att kan vi lite senare här få en smakbit av din sång också? Jo, visst kan okay, vi. Okej, vad bra. Och någonting som jag tycker är väldigt viktigt att vi behöver också prata om, att nu kommer ju de här stickningarna att flyttas bort en liten tid. Mm. De är hängda här nu fram till söndag kväll. Mm. Och ja, det är den 6:50 då. Korrekt, ja. 6:50 på kvällen då tas de bort en liten stund. Är borta i Korsholm där på biblioteket. Mm. Fram till den 20:e när de kommer hit till Bedersö tillbaka. Ja. Och så lite månader slut. Ja, och det är ju då Bedersö och depocenter som det handlar om. Ja. Och det som du rensar, det är hela maj som det då handlar om. Ja. Och tavlorna kommer fortfarande att vara kvar. Ja, det är kvar hela tiden. Hela tiden. Det är ju mera, tavlorna är ju samlade på ett avsnitt. Mm. Så under den tiden kan det se lite tomt ut, för att det här är ju egentligen en helhet. Jo. Men självklart. Allt är sevärt, det är allt är bättre att ha dem där då än att byta och slarva. Ja, nej, det är enklare så. Det är helt riktigt. Så egentligen så jag får önska er lycka till. Tack. Och hoppas att faktiskt folk får en tankeställare att de också provar på att göra någonting. Ja, det hoppas jag också. Det ska vara roligt och att se och njuta av det de och kanske som finns framställt här. Och här då bredvid oss så har vi då en textilbild av dig i form av en tavla. Och din syster och Kristina har en
tröja. Den här heter Kaos, den här tröjan. Och det märker man ju att det är en mild sort där uppe och sen finns det en massa skräp där. Med en explosion av färger vill jag gärna se. Det är som hennes liv på ett sätt, att hennes liv består av det är komplikationer. Du menar att hon är lite, har ett liv av kaos? Ja, ja. Många gånger. Ja, men med ett sånt område, alltså så stort område som hon jobbar med. Mm. Och det är klart att det måste bli lite kaos emellanåt. Med familj och barn och allt emellan då. I bilder av kärlek finns drömmar, frågor och svar. I bilder av kärlek lever ångest, rädsla och hat. Och sagorna jag en gång trodde på är inte svaren jag längre vill nå. I bilder av kärlek finns ord jag inte förstår. I bilder av kärlek lever färger. Kramar jag och sår i bilder av kärlek.